Har du läst artikeln om Stellan Skarsgård? Han sa att man måste vara helt vidöppen om man ska lyckas. Annars får man panik och allt går åt helvete. Jag tänkte på dig då. Inte säga någonting negativt. Inte kommentera utseendet. Vad fin du är i håret. Vad sa du? Hej. Hej, Alex. Mår du? Bra. Ser du? Inte fråga om hon har träffat någon. Har du träffat någon? Mm. Men vi är inte tillsammans. Vad heter han? Rodrigo. Coolt namn. Vad fan? Vi har ju en ganska speciell relation. Jag har varit hans älskarinna i 2 år. Jag tror att du har träffat någon annan. Vänta, vänta. Du har träffat en annan? Samtidigt som mig. Du blir bara så jävla ledsen. Trygg, stabil kille som ändå inte backar på ett äventyr. Är du på Tinder? Pappa, har du berättat för alla utom mig? Nu överreagerar jag. Säg hur jag ska reagera. Hej! Hej! Vad håller du på med? Du kan inte gå runt så där. Vet du att mormor fick amputera sin tå? Lova att inte bråka. Jag måste väl få säga något. Lova bara att inte bråka, okej? Okay? Nej. Jag och min mamma, vi är ju som bästa vänner. Alltså jag skulle vilja flytta in i min mamma igen. I livmodern, och bara ligga där, mysa.